hade jag besök av Hans och Hans Christian, far och son. De är så pricklika i allt de gör. De har de helt samma fakterna. Men när allt kommer till allt så har de också sina olikheter. Efter att sonen startade sitt eget företag ser det ut till att de har börjat konkurrera lite. För när pappan hade köpt sig en ny firmabil så gjorde sonen detsamma, bara på sitt eget vis. Nej men, du fick ju Lisa den där bilen. Gud vad läckert. Vad fin, grann. Vill du lura på om du är Eja eller Lisa, tränger du en bank du kan snacka med? Våra rådgivare har en enkel filosofi. Det mesta kan lösas över en kopp kaffe.